Alex är vaken och står och diskar, hör jag. Ska se hur Alex reagerar. Klockan är inte tid på morgonen, det är liksom fortfarande mörkt. Hej. Look, du kör på. Jag visste att det var lite lera, men... Alltså det är ändå sjukt att du fortfarande är väldigt söt. Alltså du är det faktiskt. Pro-tip number one. Ta bort sminket innan ni går och lägger er. Nu ska vi göra oss fräscha och redo för en hel dag. Jag behöver mycket hjälp. Åsido, ni har 20% rabatt på Belissas Teeth Whitening Toner, vilket är ett silverschampo för tänderna. Den här är helt magisk. Jag lägger in en förebild här. Och så här ser det ut i efterhand. Det här är verkligen en snabb lösning till att få vitare tänder. Säg att innan du ska springa på ett födelsedagsfirande eller du ska på en dejt eller liknande. It's amazing. Dessutom smakar den jättegod mint. Där är inte istället för en tandkräm, ska jag också tillägga. Är du inte nöjd så får du pengarna tillbaka. Det är 100% nöjd kundgaranti. Den neutraliserar de gula tonerna och ger ett direkt resultat. Superenkelt att använda. Det är bara pumpa upp två pump, en två pump. Behövs inte mer än så. På tandborsten, borsta i 2 minuter, spotta, skölj, klar. Jag visade den här för Alex första gången, så kika in min story så får ni se hennes reaktion. Och we were shooked. Nu måste jag skynda mig för att Alex och jag ska iväg. Jag hoppas att det blir snart. Puss. För du har ledig jobbvecka den här veckan. Vi passar på att slänga lite sopor från helgens bravader, a.k.a. 40 miljoner pizzor och skräp. Sen så drar vi oss in mot stan. Vi har lite tankar om vad som ska hända. Dyra inköp så att säga. Men jag kan pressa in det här i alla fall. Då tänkte jag att vi skulle liksom göra en fin liten musikövergång där. Men då ska vi på Pressbyrån. Men när går den? Ja, 7 minuter då så. Shit, vad är det där? Jag har på att kissa på mig. Jävlar, den bara squirtar på mig. Jag vill typ göra en video när jag testar såna här julnyheter. Den är dock testat. Oj, varför är det helt rosa? Satan i gatan, vad kom in i en rosa värld? Sätt på kameran, det var knallrosa. Ska vi kika om det är något kul? För tanken var först att vi skulle till ett museum. Men klockan tickade på lite nu, så nu funderar vi på om vi ska hitta något närheten. Och då har vi faktiskt Kulturhuset. Så de kanske har någonting, det är inte ett museum. Nej. Men de kanske har någonting att kolla på. Kul, ja, eller något. Kanske någon form av typ utställning. Utställning. Vi var på väg att bli mutade fram till Jesus. Kom med Jesus så får ni bullar och socker. Man bara... Nej, jag kan nog äta bullar och socker utan Jesus. Vi vet inte om det är någon utställning här nu, men det är inte ofta man är här inne. Det kanske bara är föreställningen nu. Jag tror att det är ganska kulturell. I Kulturhuset. Förlåt, men varför kommer man inte hit och fikar? Vad mysigt. Men neonlampa ändå gillar. Jag säger kulturbibliotek. Vad händer på våning 3 då? Men gud vad mysigt. Varför har vi inte varit här? Jättemysigt. Får vi se om det är någon utställning på våning 3 då? Jag älskade sånt här när jag var liten, men tänk om de hade börjat röra på sig nu. Ja, hade kissat på mig. Ändå. Oj! Ja, jag får ju inte komma in, du får. Ja. Då lämnar jag det här. Jag. Tips inne på Kulturhuset om du är mellan 14 och 25. Så kan man komma hit och vad är deras konstverkstad? Här inne. Men jag är ju för gammal. Men då är det inte så mycket mer. Ska vi ge upp? Det där uppe var en sista. Kolla! Oj. Fan vad coolt! Det här, att de har typ gratis att unga kan få komma och skapa och ta del av kulturen.
det här när det blir ett högerstyre, ja, det plockas bort. Det plockas bort och all den här liksom kulturella tillgången som alla ungar har, ja, försvinner, så att det blir en ekonomi, alltså, ja, från att det kostar. Men gud, här var det liksom också värsta mysiga med, oh, man kan sitta och äta på taket och grejer. Vad är det här då? Det här är det här något intressant då? Nu har vi hittat en utställning. Den kostar dock 100 audiovisuella 3D-verk i 6 olika teman. 3 nya låtar, musik, vill du skriva samarbete. Oj, vad det blinkar här inne, toppen. Fy fan vad coolt. Skeppsholm, Gamla stan. Då står jag på Gamla stan. Toppen, här är vi nu. Åh gud, jag blir typ mindfakt. Då var jag en jätte. Ja. Frihamnen, här borta, är inte det? Jo. Där borta är Lidingö, där bor jag. Lollapalooza brukar vara här. Nej, vad gulligt. Ändå gröna. Åh, det här bor Sanne. Jävlar vad stort. Undrar om jag kan hitta Sannes hus härifrån. Det var den kulturella delen ni fick idag. Nu ska vi in på Ikea. Ändå mysigt. Jag älskar att man kan gå in på Ikea utan att behöva åka fett långt. Ja. Alltså snälla. Alltså, ja. Då var det liksom en liten snögubbedräkt. Finns den i min storlek så vill jag ha den ASAP. Jag vill ha den. På riktigt, varför görs inte sånt här till vuxna? Jag hade 100% köpt den. Alltså 100%. Då blir det Ikea. Så jävla trevligt. Okej, det vi skulle ha är ljus, men ska vi gå in och kika lite? Ja, det tycker jag. Ska vi ta en korg? Ta en korg! Gullig. Det här var nog det smartaste jag sett i hela mitt liv. Fan vad skönt. Ja. Ska vi plocka på oss ljus redan nu, för det vet vi att vi vill ha, eller? Vad är det för ljus då? Om man ska köra på såna. Jag vill ha såna här tefatsljus typ. Det här är tefatsljus. Oj. Mm, det luktar... Ja, men jag tänker att vi kan lika väl köpa vanliga vita. Eller ska man köpa någon sån här vanilj? Just vaniljljus. Skojar du? Det är en av mina favoriter. Oj. Och då var det vi som kommer göra slut. Jag skojar. Enstaka. Det luktar bränt. Alltså, det luktar som att man har rökt. Ja, det är vad den ska lukta. Dofta. Aj, jag slog verkligen i hela munnen. Men det är ändå brintid på 9 timmar. Ja, för sådana där små, de brinner upp direkt. Ja, vi orkar kanske inte bara, vi börjar med. Jag vill ha en sån här. Jag tycker de är så fina. Just att de inte bultar ut så mycket, men det är stora, mjuka, härliga blad. Gud, alltså så himla konstigt att vara inne på Ikea, bara så här. Älskar det. Ja, ja. Nej, men ska vi gå eller ska vi gå ner och kika där nere? Ingen aning. Vi springer runt och kikar lite om vi i framtiden skulle bestämma oss för att flytta ihop. Vi har lite olika smak så det går inte jättebra. Men här har de ju sängkläder. Nej, alltså... alltså det här med färger. Vi båda kommer överens i sådana fall om grönt. Men vi har så olika smak. Ska jag säga vad jag hade kunnat gått med på? Kanske att jag sträcker mig till de här. Knapparna var inte jättefula. Alltså. Jag har hittat en mini Hugo. Jag vill ha den. Alltså hade jag haft barn, det här, fy fan vad roligt. Hur barnen leker med. Kan inte det vara en bra present då? Till några kidsen, gillar de sånt? Och de har jättemycket sånt. Men vad fan, det är, alltså leksaker. Kan man provsitta den här? Men det är ju den här. Ja, precis. Men ja, jag tyckte det var skönt. Det blev bara ljusen. Vi tog de stora tefatsljusen och de små. Nu ska du göra ett stort köp, så att säga. Ja. Och jag också faktiskt. Är det sant? Men jag vet inte hur man gör. Men det här är ju din första riktiga lön efter pandemin och plugget. Mm. Och ändå jag förtjänar. 100%. Det är dina pengar, det gör du vad du vill med. Alltså jag är så taggad. Fan, då är ju båda stora köp idag. Ja. Kul! Alltså ändå, alltså, jag känner mig så vuxen. Ja. Och så... Jag ska dock ge bort min. Ja. Ja, kan vi kolla smycken bara? Du känner dig vuxen. Jag känner mig så vuxen och liksom så ansvarstagande att jag kan gå och göra stort köp. Jag behöver inte ringa min mamma. Nej. Jag har ju dig. Nej, fuck off. Nu kommer folk tro att det är på riktigt. Ja, nej. Det är ett stående skämt. Ja.
Alltså, åh vad fina de där. Nej, kanske inte, ta tillbaka. Hur gulliga var inte de där då? Alltså ändå cute. Vad är vi på väg nu? Nu på webbhallen. Ja, Mediamarkt. Mediamarkt. Jag måste visa något jättekult. Jag har ju följt Jumme och Tommy främst när de gjorde sina vloggar ifrån Japan. De bodde i Japan. Alltså fattar ni vad långt de har kommit när de till och med har sin merch i butik i Stockholm. Det är så jävla kul att se. De har ju satsat stenhårt på sitt koncept. Ja. Och det går superbra för dem. Fan vad coolt att ha sin merch där i butik. Alltså då har man fan alltså lyckats. Ja, verkligen. Congratulations om ni ser det här. Vilken trevlig liten truddelut. Nu ska vi in här. Så här är det. Jag har fått så mycket hjälp av en viss person i mitt liv. Som ni inte ens vet om hur mycket hon hjälper mig. Och jag vet inte hur mycket ni vet. Hon ska iväg på en grej här nu. Ni vet nog det. För er som inte vet så ska min lilla syster till Bali i 3 veckor. Hon har kämpat så hårt för att kunna ta sig dit. Men någonting som saknas, som hon faktiskt inte har riktigt pengarna att lägga på just nu, är en sån här bra kamera som jag vloggar med nu. Så nu ska jag köpa en sån till henne. Förhoppningsvis leverera idag eller senare i veckan. Som ett tack för allt hon har gjort för mig. Så vad hittar vi den då? Nu hoppas vi att den finns innan, annars kommer jag gråta. Annars får jag ta det här en annan dag, fan också. Hade bra syn. Nu jävlar ska vi se. Action cameras. Vart är de då? Vad fan, då måste man ju säga till. Finns den inte inne då gråter jag. Och så är det ingen som står här borta och jobbar heller. Vad fan. 10, jag vill ha 11. Jag har 10, men jag ska köpa senaste tänker jag. Annars får jag köpa den någon annanstans på det. Tog väldigt. Ska vi fråga? Ja. A few moments later. Vill du säga det igen, det du sa nyss? Jag sa ändå väldigt bra syster. Ja men fan, är det någon som är bra så är det fan Emily. Du ja. Vet hur mycket hon har hjälpt mig. Hon hjälper, alltså ja. Världens bästa. Ja. Och på det här sättet kan jag ge tillbaka. För det här kommer hon inte kunna göra själv. Mm. På ett bra tag. Och hon ska åka nu. Det var extra pris på det också. Ändå. Det har kostat 8. Ja, den har kostat... Men då kommer det säkert en 12 väldigt, väldigt snart. Den kostar 5,5 nu. Den kostade 6,090. Sen kollade jag om nya iPhone var inne. För att jag behöver skaffa ny. För att min börjar fucka lite. Men den är tyvärr slutsåld. Jag tror att det är ett säljknep Apple kör på. Nu byter vi ut det här kvittot till en kamera. Och där var den införskaffad. Nu ska jag ringa henne och se om hon är hemma. Och ska åka förbi. Säga hej. Och överlämna den lilla presenten. Nu ska den här göra sitt stora köp. Hej Johan. Du kommer alltså gå ut här med en svindyrpåse. Det är, de har inte lämnat av kameran nu. Nu är han på väg och hämtar din nya dator. Hej då. 17, 18. Fy fan, vad har vi gjort av tillsammans med idag då? Typ 25 000. Han hade lite svårt att hitta det han skulle hitta. Så att nu funderar vi på om vi ska fika. Eller vi ska äta middag nu. För att vi behöver vänta ett tag. Det blir en liten mellanlandning på men gud vad händer? Fabrik. Mysigt. Då har vi en liten avsmakning. Så jävla hungriga. Men grejen är att vi ska liksom inte äta middag förrän alltså klockan är typ 6. Och tanken var egentligen att vi ska liksom snart käka middag. Oj vilken liten bit. Men eftersom att det blir så himla sent för att vi ska åka hem till Emily emellan och lämna av hennes present. Och efter det ska vi hitta någonstans att käka. Och då är klockan jättemycket. Så vi tar en liten fika. Vi hade det som på mission idag att vi skulle fika. Så vi har testat en jättegod kanelbulle. Vi fick smaken och saffranskaka. Vi tog en morotkaka och någon fudge. Nej, det är jul. Nej, det är bra. Va? Mm. Wow. Ja, visst var det bra. Det är kanske morotskaka vi ska baka med alla morötter vi har ja. Hemma. Ja. Mm. Saftigt.
otroligt saftig. Nu har vi äntligen tagit oss fram till i närheten av vart Emily är. Och nu, vilket jag har missat, hennes kille fyller år. Så vi fick stanna och köpa en blomma på vägen. För jag bara, jag kan inte komma med en present till Emily på hans födelsedag och inte ha med mig någonting till honom. Toppen. Så att nu ska vi försöka hitta. Jag tror jag hittar, men jag är inte säker. Då har ni varit på Emilys kanal, vet ni vart vi är. Ja, du gör något här. Sen har du hjälpt mig så otroligt mycket. Är det därför du är här? Ja. Ska du göra något jättekonstigt? Ja. Hej, Cesar. Hej, min älskling. Jag blir jättenervös. Kom här nu. Kom. Du ska åka till Bali. Jag tyckte det var jättekonstigt. Du ska åka till Bali. Och därför behöver du den senaste versionen av GoPro. GoPro 11. Jag har 10. Du får 11. Nej. Jo. Och sen till dig behöver du ett stativ och ett minneskort på 128 gig. Smack. Skapa content. Du kan vlogga allt med den och sen ta med den i vattnet. Du behöver liksom inte skifta den emellan, för jag badar med min och vloggar. Det går ganska fort för den, så kör över. Jag vet inte hur det är. Helt gud. Tack så mycket. Där har vi den, en liten hal. Gud, det jag var helt nervös när du skulle komma hit. Jag bara, varför ska hon komma hit? Ja, jag såg bara att de hade kommit med en ny. Jag visste inte det, så det blev den. Så jag har inte läst något om den. Men det är en skärm på framsidan som det är på min, så du kan se. Den är så fucking bra. Åh, bor du hemma hos Emily nu på ett tag? Ja, är Emily din extra mamma? Isan! Vad kul! För er som känner igen så är det ju Cesar, det är Sanne fin. Men vill ni veta mer hur allt det här blev, så får du kika på Emilys kanal. En GoPro! En GoPro har vi ju! Kom där och testa. Jag kan stanna fast den på Cesar. Det kan du. Vad tycker du? Jag är crazy. Jag är, du vet, mina tankar nu, alla möjligheter. Mm. Jag kan ta med den här till vattenfallen, filma. Jag kan stå i vattenfallet och filma. Otroligt. Då har vi lämnat av presenter. Emily blev jätteglad. Så att vi har bestämt oss för att göra det enkelt. Vi åker till Liljeholmstorget. Kika någon butik där. Hitta någonstans att äta. Det är bara att vi vill äta någonstans men inte hemma. Och det var typ lättast, för det var bara 2 stationer från eller något sånt där. Det här säger jag varje gång jag är här. Ja. I den där dörren som är bredvid pizzerian. Ja. Där var det ett rån. Samma dag som Sanne tar studenten. Så då står vi här när rånet händer. Så helt plötsligt, vi blir bara fösta härifrån när polisen kommer. Vi fattar ju inte riktigt. Nej. Ja, jag filmade faktiskt det när vi stod, alltså jag filmade när vi stod väldigt långt ifrån. Ja. Och så var jag såhär, skitsamma, använd aldrig materialet. Pratade jag med en journalist efter, alltså så här, något år efter. Hon bara, du hade kunnat tjäna så mycket pengar på att skicka in det till Aftonbladet. Jag bara, vad fan. Ja, det hände. Nu jävlar, Liljeholmstorget. Gud, jag sökte Liljeholms galleria. Man bara, är du dum eller? Lidl, älskar Lidl. Det blev nog det här, tror vi. Den såg otrolig ut. Vi beställde in för att ska dela på allting. Så vi tog en par thai-räkor. Vi tog någon sushi, toppen. Och såna. De är vegetariska. Med det? Ja. Det var bara att jag tyckte att det såg ut som fläskkött. Och jag bara, jag vet inte om du vill äta det. Var det här gott? Oj. Så riktigt krämigt. Ja. Du bara hittar något litet kryp in. Vi är inne på ICA Liljeholmen för att, inte för att vi behöver något specifikt, men för att den här matbutiken är så fucking jävla fräsch. Så jag tänkte kolla om det finns någon nice price, om man någonting vi kan ta med oss hem. Sen var jag sugen på, undrar om de har något. Är det jättedyrt med vattenmelon nu? Ja, det är det. Eller vänta, röd prislapp. Kan det vara. Köp nu, ät snart. 25 spänn för den. Nej. Den såg lite. Den såg skittråkig ut. Det kom. Men där är de där. Vad fan, finns de ju överallt. Pomelo. Eller pomelo. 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 Så fucking gott. Vilken stor citron. Den kostar 133 kronor. 133. Mm. Jättecitron. Jaha. Nej, men det kanske inte blev någon god melon då. Det här är så jävla fräscht, just att man gjort det här. Men det här är så satisfying. Jag vill liksom ta bananen längst ner. Ja.
Förstår du vad jag menar med att den här butiken är så satisfying att gå i? Jag tror att det här är en hel vegohylla, allt där. De hade ett toppenutbud på lite nudlar och sånt asiatiskt. Vad fan är det som låter här bak? Jaha, det står kylmigt i allt. Eller toppen och toppen. Alltså hela den här butiken är ett nice utbud av saker. De har ju absolut den bästa matbaren. Alltså hela det här området är liksom färgmat. Oj, oj, oj. Ska man... Åh, fan, tänkte jag inte på det för. Vi skulle ha gått hit och köpt med oss mat hem. Fick vi med oss mat hem ändå, men... Wow, det här hade jag varit sugen på. Men just att det är så jäkla mycket. Sen tror jag att de brukar ha i den här också. Nu står den dock inte öppen, men... Ja. Det är deras sallad... Är det? Jag vet inte. Nej, men alltså snälla. Det här är liksom lyxmat. Ja. Vegansk gulasch. Oxkind i mustig rövinssky. Beef Bourguin. Så här, middagskasse för två. Jag vill liksom vara sten mega superrik. Att det här var liksom så man gick åt varje dag. Där jag gjort det. Det blev inget. Nu ska vi hitta rätt buss. Åka hem. Hej då. Jag som la er på golvet. Du sa verkligen hej. Hej då. Otrolig dag, Emily blev superglad. Jag är supernöjd, Alex är supernöjd med sin dator. Och just det, psst. Glöm inte att använda min rabattkod på den här godingen. Alltså helt craziness, hur jäkla bra den är. Så ser ni att sända ut nu. Och så mycket som jag tog innan behöver man absolut inte. Det var en kul liten grej. Och så ser man ut efter. Jag tycker verkligen att det är skillnad. Men som sagt, det är till schampo för tänderna. Jag går verkligen god för den. Som med alla andra produkter hos Belissas. Så glöm inte att använda min rabattkod för att it's amazing. Puss.